Okej, då var första brödet klart för ugnen. Jag tänkte börja med sjätte sinne-funktionen. Då sätter vi igång ugnen. Väljer funktionen för sjätte sinnet. Väljer funktionen för bröd. Väljer antal grader. Och sen är det lite svårt med tiden, men vi får gissa. Och i instruktionen så står det mellan 50 och 70 minuter. Så jag börjar med 55 minuter så får vi titta hur brödet ser ut. Sådär, kör vi 55 minuter. Sådär, då var första brödet klart som är kört med sjätte sinne-funktionen. Enligt ugnen så tyckte den att det var 5-6 minuter kvar. Men tyckte nog färgen var så pass att jag inte vågade chansa och ha den inne längre. Så att, tog ut den när det var 5 minuter kvar ungefär på enligt programmet. Så, då kör vi nästa bröd och den här gången med termometer istället. Ugnen är nu förvärmd och då kör vi bara in den helt enkelt. Så, och kopplar i termometern. Så, och då vill vi att den ska upp till 98 grader. Så, kör vi med termometer. Så, då var även brödet med termometer klart. Och det blev ju en betydande skillnad på färgen på brödet. Det här brödet är alltså gjort med termometer till innertemperatur enligt receptet. Och det här brödet är gjort med sjätte sinne-funktionen för brödbakning. Så det återstår ju att se vilket som smakar bäst sen, om det är det som fick lite mindre yta men där innertemperaturen är mätt enligt receptet. Eller om det är brödet som är kört lite längre med det speciella bakprogrammet.